den här, den hörde jag första gången då Tor Heyerdahl tog mig i fjärten under russefeiringen i 1937. Nej, tante Gry. Sammanhuden. Ja. Ja. Gris på godsakar. Nej, för kvart. Jo då. Svarsan, vad skönt du? Nej. Jo då. Nej. Se nu. Vad sa du? Kom så. Jag vill inte kan inte dans. Kom igen. Kom så. Oj. Här var det ju vart. Vad sa du inte? Aj, aj. Jo, nå skal du også. Ikke vær beskjeden. Altså, nei. Åh. Ja. Den fin, den her. Jeg må stikke. Allerede, men det var rart.